Hej på er mina hundvänner. Den här gången blir det en annorlunda fredagsfilm. Ja, för jag, sambon och sonen har dragit till Italien. Vi ska göra som en liten roadtrip här. Vi flyger till Milano, där har vi varit. Nu är vi i Rom, har åkt tåg hit. Sen ska vi åka tåg upp till Florens och sen tillbaka till Milano och flyga hem. Och vet ni vad? Jag fixar världens bästa hundvakter så att vi kan slappna av här ordentligt. Särskilt jag, nu när vi är här på resan. Det är så skönt att någon bor hemma hos oss, sköter hundarna så att de kan känna sig som hemma, har det bra och har det så hemligt som möjligt. Och då mår jag extra bra i magen när jag vet att vovarna har det bra. Som hundvän när man är ute på såna här resor så spanar jag alltid efter hundar. Jag vill liksom se hur hundarna har det i det här landet som jag är i. Jag minns till exempel när jag var 19 år, då hade jag varit bara i Norge och Finland förutom Sverige då. Och så helt plötsligt kom vi på, jag och min kusin, att vi skulle fara hälsa på hans föräldrar som var i Bolivia, Sydamerika, som volontärer och sjuksköterskor i 3 år. Så vi får hälsa på dem i en månad. Himla läckert, va? Särskilt när man bara har varit i Norge och Finland före det, så var det en stor upplevelse. Där var det många hundar som sprang lösa ute på gatorna. Alltså vi var där i en månads tid. På hela den tiden så såg jag ungefär 2 hundar, tror jag, som var kopplade. Resten sprang omkring lösa. En del av hundarna hade ingen ägare, vad jag kunde förstå. Och en del andra hundar hade nog ägare. De fick vara ute och springa bara på dagen. Och sen fick de komma tillbaka på kvällen, få mat och sköta sin uppgift som vakthundar. För det var därför många hade hund, för att ha någon som vaktar gården. Och jag minns så väl, jag och mina kusiner, vi var ute och gick en liten promenad. Och så såg jag någon hund som skällde inne på en gård. Hundvän som man är, så började jag spana lite på den där hunden och sakta in. Jag stannade inte, men jag sakta in och spana på den där hunden. Vad tror ni händer då? Jo, hundägaren eller husägaren går och öppnar grinden och skickar hunden efter oss. Som liksom för att attackera eller skrämma bort oss. Ovanligt, eller hur? I alla fall om det hade varit Sverige, hoppas jag. Vad gör man? Jo, jag hade tyvärr, eller tack och lov, beroende på hur man ser det, fått lära mig att när det där händer, då böjer man sig ner, låtsas plocka upp en sten och så låtsas man kasta mot hunden. Då vänder den om och drar. Så det gjorde vi och det löste situationen. Tråkigt sätt, men ändå liksom lite street smart när man är i Bolivia. I Italien är det ordning och reda på hundarna. Typ alla hundar jag sett, de går i koppel. Nästan alla hundar har sele och de trippar lugnt bredvid sin förare i liksom böjt koppel. Många hundar ser ut att vara gamla. Sen är det väldigt varmt så att de är lugna och fina på grund av det. Eller om de är väl uppfostrade, det låter jag vara osagt. Nu har vi förvisso bara varit i Milano och i Rom, alltså att, och i storstäder och sett hur hundlivet är där. Det kanske är på annat sätt mer ute på landsbygden. De kanske går mer fritt där, vad vet jag. Vi har snart varit i Italien i nästan en vecka och på den tiden har jag sett 2 katter. En inne på en djuraffär som jag tror att typ ägaren till djuraffären ägde. Och en enda till katt som var liksom lös och ute. Visst är det häftigt? 2 katter på hela den här tiden. När vi var på Kanarierna såg vi katter överallt. Visst är det märkligt? Har du också gjort såna här observationer typ när du är ute på resa? Har du spanat in hur hundarna har det? Kan du berätta, vilka länder har du varit i och hur har hundarna haft det där? Kanske vi kan få typ en global rapport om hur hundarna har det över världen. Berätta. Idag gick vi en lång promenad upp på ett berg, på ett ställe där det var någon fin staty vi skulle titta på. Och där hittade vi världens häftigaste mur. Kolla in, så fin! Världens bästa noseworksökvägg, eller hur? En babbeljardställen att sätta gömmor. Vad skulle söktiden bli för den här muren, tänker du? Ja, nej, men nu är det dags att avrunda på riktigt. Om ni tycker att jag ser lite så här flammig och kladdig ut, så beror det på att det är 39 grader varmt idag. Men snart åker vi hem igen så jag får träffa mina vovar. Ha det gott!